Hägglunds. Och M29 spåren, vad tycker du om dem? M29, men M25 var mycket bättre. Vad konstigt, det är lite så annorlunda körfältet som PK-arna går. Ja, man hör den. Inte illa. Nej. Det är Volvo B58 då. B58? B58, ja. Ja. Och så tillverkar det Hägglunds. Kan du också ha Hägglunds? Ja, Hägglunds. Kan man få ta en bild här inne? Ingen där inne. Öppna du. Ta en bild där inne. Ja, öppna du. Så får du ta. Dra hårt. Dra hårt. Jättehårt. Hårdare. Det är bäst om du gör. Ja, så. Där ser du ut där, ser du. Sådär där som man vevar, men veven verkar ha fastnat nu. Ja, men det visar sig inte att det är SI. Trevligt, vänta. Så det blir bättre om du får. Ta det där också där det står föraren växlar högst 10 kronor, det är rätt roligt. Har du sett det? Föraren växlar högst 10 kronor, tror inte det någonstans. Ja, det var stort. Ta igen den bara. Hårt. Så, bra. Riktigt. Ja. Ah, linket. Yes! Här kommer den! Det kommer! Woo! Yay! Woo! Woo! Yes! Woo! Det är Rolf Mörsson! Bilden for life! Volvo E58. Vi höll löftet. Vi höll löftet. Ja, det var det mycket trafik. Vi har ju bara blivit inte länge här. Ja, ser vanligt. 10 minuter max, va? Ja, jag ska ta veteran. Det är mitt motor på den här, så... Och sätena är dammiga. Ja. Jajaj. Uff! Det där är bra. Vad är motljudet? Det är inget motljud på den här bussen. Där nere. Det är inget motljud alltså. Vad jag ska motljudet? Vad ligger motljudet? Här under. Här är det. Här under. Det är mitt motor. Hej pantografen. Det är mitt motor på den här liksom. Sista turen. Ja, sista turen. Den är tillbaka. Ja. Den sista turen, den är...
Robsen. Mot Robsen. Mot Robsen på dörrnatten. Robsen nästa. Femmans buss ska man behöva återinrättas när... Femman ska väl lägga ner? Nej, det blir ju bara högra vid linjen. Det var ett... Nej, 75. Jag säger att det kommer behöva återinrättas. Det kommer inte att återinrättas. Och där är den osämt. Till vänster kan man se den. Sen valde de att behålla den. Men buss 72? 72, den störs också typ halvtimme, så vi går rusningen. Där går det, där är randåsen, längs ut. Ja, men så 72 band, 77 band. Ja, nu är det bara högre vid linjen. Varför stängde du av honom? Kameran på det. Påminner mig om Mersa återin och sen. Det är en gasbuss.
Alltså det här kan du av? Ja, jag vill tyda den lite. Kolla, det är på fan av bästa fick dörra. Okay, then. Eller? Hey! Yes! Det är sån där lobostart. Det är den som är den här.